förnamn Simon, efternamn G. Förnamn Simon, efternamn G. Min nya special kommer nu och kanske blir den tv-sänd. Jag vet fan inte än, men skit i det, nu Västland heter den. Turnén var mycket lukrativ och pengarna de räcker än. Blir rik som en Von Gegerfeldt, men med en egen sedelpress. Fira med en vetelängd, jag äter den till efterrätt. Betalt mitt lån till CSN och förbeställt ett PS5. Brons i varje kedjelänk, är stadig som en tegelvägg. Och populär bland brudarna som om jag vore medellängd. Som en EMD-medlem, men ingen regelrätt. Är lika glad som farfar Örjan trots att han var spegelvänd. En blandning av Anette Zettergren och Hans Don Pedersen är före detta serietecknare som ingen Redefeldt. Simmer G för president, har ingen CP-skräck. Har skivor med Mad Odds och Per Morman i mina CD-ställ. Har varit med i PSL och SVT och TV5. Fortfarande dyrkad som om jag var född i Betlehem. Ja, det är Västland. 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 Förnamn Simon, efternamn G. Hallå, Eskilstuna. Mår ni bra ikväll? Ja! Lät som ni mår bra faktiskt, det tycker jag. Det är ju skittrevligt ställe det här. Det är ju biografbaren i Eskilstuna. Det är en jukebox. Det är mycket grejer. Amerikanskt 40-tal tror jag. Jag gillar USA. Jag var själv, åkte till New York nyligen med några andra stand-up-komiker. Vi tänkte köra på lite så open mic stand-up där. I AFS, Amerikas Förenta Stater, som jag kallar det. Jag fick en varning innan vi åkte dit att man skulle inte säga... Om man säger att man ska köra stand-up när man åker dit i passkontrollen vid migration desk, då blir man inte insläppt, för det kan räknas som jobb. Och om man inte har något sånt där liksom arbetsvisum, då blir man inte insläppt. Så det var folk som sa, säg bara vacation när du kommer dit, säg ingenting annat. Så jag var nervös när jag kom till passkontrollen och killen där frågade, so what are you going to do in the United States? Och jag sa, vacation. Han sa, yes, but what are you going to do during your vacation? Och där fick jag lite panik. Jag hade inte förberett något annat. Det enda jag kom på att svara som jag sa till honom, det var, I'm going to eat hamburger. Jag sa det singularis, så nervös var jag. Men han tog det på ett ganska bra sätt. Han skrattade lite och sa, yeah, and maybe some hot dogs too, right? Jag sa, yes, maybe. Men det är trevligt att vara här också i Eskilstuna. Jag har varit här, hängt runt lite i trakterna nu i dagen också. Ebelingmuseet i Torshälla. Några fans i publiken. Några. Det var ett schysst museum. Jag gillade bilderna och skulpturerna och sånt där. Jag frågade till och med i den presentaffären om de hade någon sån här liksom bok med bilder från utställningen. Jag tror det var lite någon inom autismspektrum som jobbar i presentbutiken där. Jag frågar så här, har ni någon sån bok med liksom bilder med konsten här liksom? Han sa, nej tyvärr, det har vi inte. Jag sa, nej, det borde ni kanske ha. Nej, men det är många som besöker det här stället. Det är säkert många som hade velat köpa en sån bok. Jag hade köpt en sån direkt. Och han sa, ja, det är kanske en bra idé. Det kanske vi borde börja sälja. Jag sa, ja, det är konstigt att ingen har tänkt på det innan. Så han, ja, det kanske är konstigt. Och sen sa han, vi har i för sig den här. Så la han fram exakt en sån bok som jag förra. Jag sa, varför visade du inte den här direkt? Det var exakt det jag frågade efter. Han sa, jag trodde inte det var en sån bok du ville ha. Han sa, varför inte det? Det var exakt det jag frågade efter. Så det är bilder från utställningen. Och han sa, men det är ju texter i den här boken också.
Så antingen någon inom autismspektrum eller någon som bara hatar sitt jobb. Liksom. Jag tror ganska många hatar sina jobb. Jag tror de flesta gör det. Ser några som nickar i publiken. När jag lyssnade på radio för ett tag sedan, då var det en taxichaufför som hade ringt in som snackade om hur trötta taxichaufförer är på att höra frågan: är det mycket körningar ikväll? De är sjukt trötta på den frågan. Så förra gången jag åkte taxi så tänkte jag att jag skulle vara lite mer originell. Så då frågade jag taxichauffören: är det många som frågar om det är mycket körningar ikväll? Taxichauffören sa: ja, det är ganska många som frågar det. Jag sa: okej, men är det många som frågar om det är många som frågar om det är mycket körningar ikväll? Han sa: ja, det har hänt förr. Du är inte först med den frågan. Jag sa: nej. Men är det många som frågar om det är många som frågar om det? Han bara: okej, du är först med den frågan. Han blev lite trött på mig där, tror jag. Det blev lite... ja, men lite pinsam tystnad i taxin efter det. Jag kom inte på mer grejer att fråga faktiskt. Eller till slut kom jag på en grej som jag faktiskt undrar över på riktigt. Så då frågar jag: är det mycket körningar ikväll? Nej, men jag brukar snacka med taxichaufförer. Det är roligt att höra. Det var någon från Argentina nyligen jag snackade med som frågade varför det hette Argentina. Det visste han inte. Jag hade ändå hört att det fanns en logisk förklaring. Det hade något med silver att göra, tror jag. Men det finns ju, många länder har ju såna logiska förklaringar till deras namn. Bolivia till exempel, döpt efter frihetskämpen Simón Bolívar som befriade landet. Eller Kina, döpt efter den populära maträtten Kina-mat. Har ni tänkt på det, att i Kina, där folk är gula, där äter man ris som är vitt. Och i Sverige, där folk är vita, här äter man köttbullar som är bruna. Och i Afrika, där folk är bruna, där äter de bananer som är gula. Cirkeln är sluten. Tal att tänkas på. Det är en liten kostcirkel här, ska man kunna säga. Men jag gillar asiatisk mat i allmänhet. Inte bara Kina-mat. Jag äter mycket indiskt och sådär också. Jag bor i Stockholm nu. Jag var på en indisk restaurang i Stockholm nyligen. Där på den första rätten på menyn så stod det: serveras med mycket god sås. Och sen var det några, liksom, lite längre ner på menyn så sa jag en palak paneer-rätt då, där det stod, som jag var lite sugen på den rätten, så serveras med god sås. Jag frågade då kyparen, så här: går det att få den här palak paneer-rätten? Kan man få den med mycket god sås istället för god sås? Han sa: nej, tyvärr, det går inte. Jag sa: okej, då tar jag den med god sås då. Och sa han: den är slut. Jag frågade: vad kan jag få den med? Han sa: du kan få den med sås. Jag trodde ett tag att jag blivit lite expert på indisk mat sådär. Jag käkade på massa olika indiska ställen. Började hitta lite favoriträtter. Började hitta liksom... det var vissa rätter som hette något med sat. S-A-H-T. Tänkte: det här gillar jag. Det är någon kryddning jag tycker om. Det är någon region i Indien kanske som har en specifik kryddning. Sen gick jag hem och googlade. Sat, det betyder med. Det jag tyckte var godast var en preposition. Men jag käkar mycket asiatiskt. Jag försöker käka ganska mycket vegetarisk mat också. Fuskar ibland. Fuskar rätt ofta faktiskt. Lax äter jag ofta. Lax är också slang för 1000 kronor. Men om man köper en hel lax, alltså fisken lax då, i en vanlig affär, Ica eller Konsum eller vad som helst,
då kostar en hel lax 350 kronor. Har jag märkt. Men jag har räknat ut det att med tanke på inflation och lite andra faktorer så kommer en lax kosta 1000 kronor år 2034. Och det kommer bli kul. För då kan man gå till en vanlig affär och så tar man då en lax, fisken då, och så lägger man fram den vid kassan och så ni ser lite vad det är på väg där. Man tar fisken, lägger fram den vid kassan och så säger kassören, det blir 1000 kronor, tack. Och då kan man göra så här. Ja. Lax för en lax, du. Ja, det är de här små sakerna som jag livet värt att leva. Så 2034 kommer mitt liv vara värt att leva. Jag gillar lax, alltså fisk och skaldjur i allmänhet sådär. Seafood som det heter på engelska. Det är lite bredare då. Fisk och skaldjur, jag tror inte det inkluderar rom. Stenbitsrom och sånt där. Det är bra självförtroende bakom det produktnamnet, stenbitsrom. Det måste varit någon i det marknadsföringsteamet som haft riktigt bra självförtroende. Om någon säger så här, ja, vi har en ny produkt här vi ska marknadsföra. Det är en ny rom. Vad ska vi kalla den för? Stenbitsrom. Är du säker på det? Du tror inte att folk kan tänka då att eventuellt skulle kunna finnas stenbitar i rommen? Nej. Det är självförtroendet som är lockelse i den här produkten. Vi skiter i vad folk tror. Den här kommer sälja i alla fall. Vi kallar det för stenbitsrom. Det kommer sälja. Det är självförtroendet som är det attraktiva. Mm, det kanske du har rätt i, herpesmange. Nej, jag käkar inte så mycket sådana dyra grejer. Alltså stenbitsrom är rätt dyrt. Jag är lite mer så fast food person liksom. Pizza käkar mycket. Läste nyligen om en ny Trump-skandal som hade kommit ut. Han hade haft ihop det med någon påstjärna som hade pratat ut om deras möte på ett hotellrum. Och hon berättade då för den här tidningen att Trump hade beställt in en jättestor pizza med små pizzor ovanpå som topping. Tyckte den det var rätt kul grej. Alltså det är rätt flippig grej. Jag gillar ju inte Trump. Alltså så här, jag har ju problem med hans politik och alltså kvinnosyn och rasism och sådär. Men om man lägger de här negativa sakerna i en vågskål och den här roliga pizzagrejen i en annan. Skulle nu ändå röstat på honom. Alltså, jag är stort fan av kul grejer. Stefan Löfven hade också ett roligt pizzaknäpp. Läste om i Aftonbladet. Det stod, rubriken var Stefan Löfvens smarta pizzaknäpp. Och det gick ut på då att han bor tydligen 30 minuters bilväg från sin favoritpizzeria. Och problemet då är att pizzan hinner kallna på vägen hem i bilen. Men hans smarta pizzaknäpp, det var då att han beställde pizzan halvgräddad. Den var bara inne halva tiden i ugnen. Och sen så när han kommer hem så kan han köra in den i ugnen, baka den så den blir perfekt och varm när han tar ut den. Tyckte ändå det var ganska smart pizzaknäpp. För honom ändå framstår som hyfsat intelligent. Men sen läser man vidare i artikeln. Och då så säger Stefan Löfven, jag beställer alltid samma pizza. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Men den smakar alltid jättegott. Då börjar man ändå tänka lite. Är han dum i huvudet? Han beställer alltid samma pizza. Han har inte lyckats lära sig vad den heter. Sänker lite hans trovärdighet som politiker också.
Om det skulle vara som om man säger så här att ja, jag har kommit på ett jättesmart knep nu för att halvera arbetslösheten i Sverige. Så rösta på mig och mitt parti. Kom inte ihåg vad partiet heter. Men vi är alltid jättebra. Mm. Ja, men jag tycker han är bra ledare för svenska folket. Jag är socialdemokrat. Så. Nej, men han är bestämd. Pekar med hela handen. Man menar hela armen när man säger peka med hela handen. Det bara handen hade ju varit lite fjuttigt liksom. Om man haft någon chef som hade varit sån här väldigt bestämd och säga så här: då vet ni alla vad ni ska göra på det här företaget. Bosse, du tar hand om budgeten. Det är fjuttigt med bara handen. Mm. Det är så långt mitt politiska intresse sträcker sig. Men ganska mycket vilka pizzor olika politiker gillar och sådär. Jag gillar också pizza själv. Det är lite mycket mat i en pizza kan jag tycka. Alltså jag vill egentligen bli ännu smalare. Jag blir så här sjukligt smal liksom, så att folk blir oroliga för mig. Det är mitt mål. Jag kan inte hantera bufféer och sånt, för jag kan inte sluta äta när jag väl börjat. Jag läste om en man som hade en lunchbuffé i Olofström. Och han serverade vad han hade kallat för tjejportioner. Då var det då att han serverade en mindre portion som man tog mindre betalt för. För han ansåg att kvinnor i allmänhet åt mindre. Men han blev väldigt kritiserad för det här. Speciellt för att han kallade det för tjejportion. Så till slut så tog han bort tjejportionen och uttalade sig i massmedia. Och sa: numera har vi en mindre portion som kostar mindre oavsett kön, etnicitet eller sexuell läggning. Jag började tänka lite, varför börjar han blanda in etnicitet och sexuell läggning? Det har inte varit något snack om det innan. Han måste ju vid något tillfälle tänkt så här: nej, jag kan inte ha kvar den här tjejportionen, jag har fått för mycket kritik. Ska jag byta namn till bögportion? Ska jag ta lite extra betalt för en sån riktigt stor blatteportion? Jag har väl lite så här. Jag vet inte om jag har ätstörningar, men jag tänker väldigt mycket på min vikt. Jag gillar att äta hela tiden. Liksom. Jag gillar att äta väldigt mycket, men när jag inte tänker på mat så tänker jag på mycket jag väger. Jag har en digitalvåg hemma. Och senast jag vägde mig där vägde jag 61,3 kilo. Och då var jag naken, men jag hade glasögon på mig. Och då tänkte jag, om jag tar av mig glasögonen så kanske jag väger lite mindre. Så jag tar av glasögonen, vägde mig igen, vägde fortfarande 61,3 kilo. Och min första tanke då var, jag kan alltså utan att gå upp i vikt äta ett par glasögon. Jag vill egentligen bli så här heroin chic, ni vet. Så det är kanske inte riktigt värt att börja med heroin bara av den anledningen. Jag har faktiskt aldrig testat heroin. Ville bara göra det här när man slår sig för armen. Herointecknet liksom. Man slår. Det är det enda teckenspråk jag kan. Eller jag kan det, och jag kan det här när någon är försenad. När man pekar på klockan så. Det är rätt bra ursäkt att komma för sent. Att man har fastnat i herointräsket. Kan man alltid svara när någon gör den här? Kan man alltid svara med en... Ja, men det är lite så. Missbrukare är inte jättebra på att passa tiden. Jordbrukare brukar jorden. Missbrukare brukar missa saken. En lite minnesramsa har jag hittat på.
Och man har glömt hur det ligger till. Jag jobbar del med såna minnesramsor. Det... Jag har lite dåligt sifferminne. Sådär. Jag bor i Stockholm nu. Jag har haft jättesvårt att lära mig min egen portkod. Men nu har jag kommit på ett minnesknäpp så jag har lärt mig min portkod. Och då tänker jag så här. Min portkod är 0814. Och då tänker jag så här att 08, det är riktnumret till Stockholm. Till staden jag bor i. Och 14, det är de två sista siffrorna i min portkod. Jag har aldrig testat heroin någonsin faktiskt. Det är ingenting jag känner att jag behöver göra heller så här. Det är inget som står på min så här bucket list. Jag tänkte säga att jag inte har skrivit någon bucket list i mitt, alltså jag kom på, jag har faktiskt började skriva en bucket list en gång, alltså en lista över saker man vill göra innan man dör. Men jag kom inte på så mycket jag vill göra. Jag tänkte, vad vill jag göra igen? Eller vad vill jag göra innan jag dör? Och det var... den där jag började skriva, jag skrev... åka till London. Igen. Jag har varit där innan. Det var ganska kul. Jag vet inte riktigt vad jag skulle göra om jag åkte dit igen. Kanske dricka öl på någon pub. Det var det jag gjorde förra gången jag var där. Det var ganska kul. Inte jättekul att gå runt. Jag blev rätt bakis dagen efter. Det var inte jättekul att gå runt bakfull i gatorna på London. Liksom där. Men jag tänkte om jag håller mig till 2-3 öl så kommer det nog vara helt okej. Okay. Jag tror det blev genom liksom, världshistoriens genom tiderna kortaste och tråkigaste bucketlist. Den innehöll bara en punkt. Och det var... åka till London igen och dricka 2-3 öl. Men jag har aldrig blivit beroende av varken alkohol eller droger eller sånt där. Det är klart med rätt bra. Vi minns att vi hade sån här droginfo i skolan. Alltså information. Det var någon som liksom skulle informera. Det kom en man till vår högstadieskola och skulle informera oss om farorna med narkotika. Och han sa så här, det är nu när ni är tonåringar, det är nu när ni är ungdomar som ni är i riskzonen. För enligt hans statistik då så var det ingen som var över 21 som hade tagit sitt första blås cannabis eller testat någon annan drag efter 21 års ålder. Och det jag tänkte när han sa det var, jag ska bli den killen. Så jag väntade faktiskt med, tills jag var 21 med att röka på första gången bara för att rövknulla hans statistik lite. Jag har inte riktigt... alltså jag har aldrig fastnat i något missbruk. Jag har några kompisar som blivit rätt sunkiga liksom. Alltså så här, kanske inte totala vrak, men liksom ändå så här rätt lite äckliga liksom. Jag tänker specifikt på en kille som heter Henrik Lindgren. Linkan kallas han för. Han är sunkig, så han har gått ner sig rätt rejält. Han en vit kille med dreadlocks till att börja med. Det är fult. Där är han... ja, men nu för tiden ser han ut ganska mycket som Bob Marley hade sett ut om Bob Marley hade varit vit och om Bob Marley hade hållit på med alkohol istället för musik. Ja, men Linkan, han ringde mig häromdagen och sa, Simon, öllampan lyser. Öllampan. Det tog ett tag för mig att fatta att han syftade på solen. Men han menar då att solen sken och det betyder då att enligt honom att vi skulle ut i parken och dricka öl. Och då tänkte jag, men det kan jag väl gå med på. Det verkar ju rätt kul.
Så vi gick ut och drack öl i parken och sen efter ett tag så gick solen i moln. Och då föreslog Linkan att vi skulle fortsätta dricka på någon bar i närheten, på någon pub i närheten. Men då sa han, men öllampan lyser inte längre. Men då förklarade han att ibland så finns det saker i vägen. Som till exempel tak, väggar och moln. Men öllampan lyser alltid. Men då är inte det ett jättebra argument för att vi skulle ut och dricka i parken just idag ifall öllampan alltid lyser. Varför använder du det som argument om, alltså, för att vi skulle dricka just idag? Men då sa han, jag är alkoholist. Kanske mest är tragiskt. Själv har jag en vit vecka. Eller ja. Vit och vit. Det är en så kallad Michael Jackson-vecka. Det vill säga att man försöker vara vit men allt går åt helvete. Slutar alltid med att man blir anklagad för sexuella övergrepp mot barn. En sån vecka nu igen. Men det gick ju åt helvete för Michael Jackson. Han dog. Ja, som fnissar lite åt det. Jag tillhör dem som tycker att svarta liv spelar roll. Black Lives Matter. Det är en kampanj som jag kan skriva under på. Det var ganska stort fortfarande när jag var i USA senast, så var det ändå, man hörde det ändå lite då och då. I Sverige så fick den kampanjen aldrig riktigt fotfäste på samma sätt. Jag tror det kan bero på att vi är lite mindre rasistiska i Sverige i allmänhet än vad folk är i USA. I USA, alltså, det är nog mer en självklarhet i Sverige att svarta liv spelar roll. Det är ingenting man behöver säga på det sättet. Det är sånt vi vet här, liksom. De spelar roll, de spelar jazz, de spelar basket. Apropå färgade artister. Bamse har varit på turné. Jag har sett posters över hela Sverige. Bamse på turné. Det är ju inte den riktiga Bamse. Det är någon form av coverartist. Alltså... Men det är konstigt för att Egmont serieförlaget som äger rättigheterna till Bamse, det verkar ändå som att de vill upprätthålla illusionen om att Bamse finns på riktigt. Så var det när jag var liten i alla fall. Alltså, man läste Bamse-tidningen och det fanns brevsidor där barnen kunde skriva in brev till Bamse. Och, ja, men om något barn kanske skrev så här, Bamse, varför har du alltså, blå hängslebyxor? Och då svarade Bamse, det ska du ta skit i. Eller, ja, det var ju inte den riktiga Bamse. Det var ju någon alkad redaktionsmedlem. Men det var ju ändå liksom Bamses förlag försökte ändå upprätthålla illusionen av att Bamse finns på riktigt. Men är det inte lite kontraproduktivt då att låta Bamse åka på turné? Sänker man inte trovärdigheten lite då? Alltså en jämförelse här. För jag tror att förintelsen har ägt rum. Vissa som förnekar det, vissa som nekar till... Det är dåligt, man vill ju att alla ska tro att förintelsen har ägt rum. Men hade man inte sänkt trovärdigheten lite om förintelsen hade åkt på turné? Någon coverartist som åker runt och gör sin egen tolkning. Jag hade tänkt så här, men det här, jag trodde på det här innan, men det här känns inte trovärdigt. Jag kanske ska informera om att jag själv är jude, så att det kanske känns mer okej för vissa att jag drar den här typen av skämt om jag själv är av judisk härkomst. Jag har inte haft så jättejudisk uppväxt i för sig. När jag var liten frågade min mamma om jag ville gå på så här judiskt sommarkollo. Det finns ett som heter Glämsta som ligger utanför Stockholm för judiska barn. Ett kollo där. Det tackar jag nej till då faktiskt när jag var liten. Tycker jag så efterhand är ganska sund reaktion.
Ja, men jag tycker ändå man borde höra någon form av varningsklocka ringa liksom. När man blir erbjuden och hamnar på någon sorts läger för judar. Jag har aldrig varit på något konfirmationsläger heller. Det... Av olika anledningar. Nej, men det var en präst som kom till vår högstadieskola och liksom berättade om ett konfirmationsläger som han anordnade för då både psykiskt funktionsvarierade barn och vanliga, eller hur han uttryckte det. Jag vet inte hur han uttryckte det, men på den tiden var det lite mer loosey-goosey med sådana uttryck liksom. Men han sålde in det här konfirmationslägret för blandad publik. Han visade diabilder på de psykiskt funktionsvarierade barnen och berättade om hur roliga de var. Han visade en bild på en tjej då, en psykiskt funktionsvarierad tjej, och sa så här: det här är Märta. Märta är väldigt rolig. Hon hittar på egna små ramsor. Här är en ramsa som Märta har hittat på. Jan Banan gick till stan. Köpte sig en julagran. Jag satt och tänkte, det är inte hon som har hittat på den. Fan kunde han gå på det? Man tänkte... Den prästen måste vara mest CP på det läget. Tror han på allting de barnen säger? Ja, Märta, hon hade byggt någon slags låda av metall där hon stoppade ner två brödskivor och de kom upp som varma och jätte... Sen visade hon en film hon hade gjort själv. Proffsig film, handlar om rymden. Star Wars, handlar hon den... Sen berättade hon om några sexuella övergrepp som inträffat på lägret, men där valde vi att inte tro henne. Ja, nej, jag är ju jude liksom. Jag har dejtat ganska många arabiska tjejer på sista tiden. Jag har lite djungelfeber på det sättet här. Det var en tjej med arabiskt ursprung som jag träffade nyligen och... Ja, började dejta lite. Hon verkade vara en modern person liksom, som inte hade så mycket fördomar. Så där. Men jag frågade henne så, om jag skulle träffa dina föräldrar, skulle de då ha problem med att jag är jude? Och då sa hon, min mamma har inga problem med det. Så jag, och din pappa då? Då sa hon, han förnekar andra världskriget. Ja, inte bara förintelsen. Jag tänkte lite, ja men det verkar rätt kul. Jag vill ändå träffa honom, det var ju spännande åsikt. Jag har aldrig varit på Auschwitz eller något sånt där. Alltså, det var ändå skolklasser över oss som fick åka. Så vi fick aldrig resa, jag tror klassen över oss fick åka på en sån inspirationsklassresa. På ett sätt tycker jag det är skönt att vara jude i det här i sådana sammanhang. Liksom, för det är ju många som tycker det är lite mer okej när man skämtar om sådana ämnen. Om man, för det är kanske så här judar, svarta, homosexuella som är de folkgrupperna som har haft det svårast rent historiskt. Mest utsatta. Eller det finns romer också i och för sig. Det är en folkgrupp som ofta kan glöms bort lite i sådana sammanhang och ignoreras rätt mycket i samhället i övrigt också. Men skit i dem nu. Jag försöker säga att alla är lika mycket värda, men man bryr sig lite mer om vissa. Närhetsprincipen finns det ett begrepp som heter inom journalistiken som beskriver liksom att man bryr sig mer om saker som sker nära rent geografiskt. Om det skedde, till exempel, det skedde ett terrordåd i Stockholm ganska nyligen. Och det var ju så här ganska skakande för mig. Jag bor i Stockholm. Tyckte det var obehagligt för att det skedde geografiskt nära. Om det sker ett terrordåd i Berlin till exempel. Då är det så här lite mer distans. Det är fortfarande hyfsat nära så man bryr sig ändå. Södra Spanien, ännu mer distans.
om det sker så här terrordåd är riktigt långt bort, som kanske i Indien, då är det nästan lite kul. Nej, men det, Indien, Asien, sådär, det känns som det är lite, det är inte så många som blir arga heller när man skämtar om asiater på det sättet. Det, nej, men det är många, till exempel japaner, det är många fördomar om japaner som känns rätt socialt accepterade, så att de blandar ihop bokstaven R och bokstaven L, och de gillar cosplay, de gillar att klä ut sig, många japaner. Jag tror det kan vara därifrån som den här traditionen Halloween kommer ifrån. Att det var någon japansk cosplayare som var utklädd och som dessutom var beroende av heroin. Han börjar bli desperat efter heroin, börjar knacka runt på lite slumpmässigt utvalda dörrar, bara Halloween! Halloween! Nej, men det är kanske därför också. Det finns inte så många sumobrottare i Sverige. Alltså, inte så många japanska brottare överhuvudtaget. Det kan vara samma anledning. De sitter på Migrationsverket. De frågar, och vad jobbar du med? Nej, jag är blottare. Tryckel ner, håll dig fast. Det är dumt där. Ja, nej, men jag får skämta om det. Jag har faktiskt tränat judo själv när jag var liten. Jag minns större del när jag var liten. Jag minns nästan allt från min barndom. Jag minns nästan hela min barndom liksom. Eller kanske inte de allra första minnena. Det är sånt som mina föräldrar har berättat för mig. Min mamma berättade till exempel om hur det var när jag låg i hennes mage. När hon var gravid med mig. Min pappa stod bredvid och min mamma frågade, känner du hur han sparkar? Det var mig hon frågade. Nej, men jag har haft en rätt bra uppväxt. Egentligen. Men jag har inte haft några större problem. Jag hade ganska lätt i skolan. Hade ingen dyslexi. Till exempel. Det var en av de få grejerna som fanns då. Men det har ju kommit många på sista tiden. Det finns alla möjliga. Dyskalkyli, om man har problem med matte. Jag känner lite, vad hände med att bara vara dålig på grejer? Det har lite försvunnit. Någon säger så här, jag har samtyckeslexi. Nej, det kan du inte skylla de här. Nej, men det har ju varit mycket snack om det, om den om sex och samlevnad på sista tiden. Me too, som det så skämtsamt kallas. Det är en bra debatt, tycker jag, liksom, MeToo. Så det har säkert lett till mycket bra saker, och det är bra, men det har ju krånglat till lite. Det är kanske lite svårare som kille att, alltså, man kan inte riktigt bara gå fram till en tjej i en bar och våldta henne längre. Man får hänga med lite i samhällsutvecklingen. Jag försöker hänga med så mycket jag kan. Försöker, ja, men så här, språkligt också, snappa upp, säga rätt saker liksom. Hänga med uttryck som unga använder. Knulla med din mamma, kommit starkt på sista tiden. Knulla din mossa, det är många unga som använder det som kraftuttryck. Det sa man inte riktigt när jag var liten på samma sätt. Men det har kommit nu. Lite konstigt att det kommer så starkt nu när vi ändå går mot ett mer inkluderande samhälle. Alltså, nej, men man försöker inkludera så mycket folkgrupper, så mycket folk språkligt som möjligt. Och knulla med din mamma, det är ändå ganska exkluderande. Det är inte alla som har en mamma, till exempel. Då tänker man kanske istället skulle kunna säga knulla med din målsman.
lite mer inkluderande. Men det kan vara svårt att veta vad man ska säga alltid. Jag vet inte ens vad man ska säga när någon har hostat. Det finns liksom inget prosit för hostningar. Om någon nys så säger man prosit. Jag känner mig bara dum när man hostar. Vad vill man ens höra när man har hostat? Man kanske vill höra att förmodligen inte är något allvarligt. Alltså något skit är det ju. Eftersom man har hostat. Men man kanske vill höra att det förmodligen inte är AIDS. Det ska jag börja säga nästa gång man hostar. Förmodligen inte AIDS. Det är inte lika snartigt som prosit. Man kan förkorta det. Man förkortar det FIA. FIA står för förmodligen inte AIDS. Kan vara därifrån namnet FIA kommer från början, tror jag kanske. Ja, men om så här, en bebis föds på BB då och föräldrarna säger så här, oh, det verkar vara en stark och frisk bebis där. Förmodligen inte AIDS. Kan vi kalla henne för? Kan förkorta det FIA. Står för förmodligen inte AIDS. Hon har ju förmodligen inte AIDS heller. Det är en nyfödd bebis. Det skulle vara om mamman då smittat henne via blodet. Men du, mamman, i det här förhållandet, du har väl möjligtvis inte AIDS, Mia. Nej, det stämmer. Mitt namn Mia står för möjligtvis inte AIDS. Det tror jag verkligen inte att jag har. Det skulle väl vara då om du, pappan i det här förhållandet, har smittat mig. Ja, nej, pappan i det här förhållandet, det tror jag verkligen inte att jag har. Jag har bara otroligt lite AIDS. Ola heter jag. Det var en tjej i min mellanstadieklass som hette Fia. Och sen fick hon en hund som hon döpte till Knuff. Och då var det några i min klass som började kalla henne för jävla hora. Det är taskigt. Tycker inte man ska reta barn. Inte för deras namn i alla fall. Men det är taskigt av föräldrar också som döper sina barn till namn som rimmar på snuskiga saker. Varför gör de det? Alltså så här, man blir lite... Det var en familj jag träffade en gång. Det kan ju vara att de inte har tänkt på det eller att det är en slump. Men jag träffade en familj en gång. De är misstänksamma. Där barnen hette Nora, Britta, Ulla. Och en yngsta son hette Sönderknullat rövhål. Jag har själv inga barn. Trots att jag är 40 år gammal faktiskt. Fyllde 40 ganska nyligen. Strax innan jag fyllde 40 så hade jag sex med en 20-årig tjej. Och hon frågade mig så här, hur känns det nu när du ska fylla 40? Och jag sa, jag vet inte, det känns lite konstigt. Hon sa, ja, du verkar inte ha någon 40-årskris i alla fall. Han sa, nej. Han sa, för min mamma fyllde 40 för 3 år sedan. Och hon fick en riktig 40-årskris. Hon började ligga med 20-åriga killar. Och jag sa, du ser inte kopplingen här. Ja. Hon sa, nej, men skillnaden är att min mamma fortfarande var gift med min pappa. Och jag sa, ja, det är ju lite skillnad där. Jag är ju inte gift med din pappa. Det hade ju varit lite konstigt. För då hade jag varit bög. Nej, men det finns bra grejer med vad, alltså, jag är 40, men det finns fördelar också, för alltså, nu är jag inte i ett förhållande, men när man
jag var i ett förhållande innan. Och en bra grej med att vara 40 och vara i ett förhållande, det är att man behöver aldrig göra slut. Man kan bara vänta ut ett förhållande. Man har liksom all tid i världen. För min förra flickvän, hon är 22. Och vi var tillsammans i 2,5 år ungefär. Och det är mycket för henne. Det är en tiondel av hennes liv. Men för mig så är två år det är ingenting. Hur dåligt förhållandet än blir så... Jag kan lida hur länge som helst. Inga problem med mig liksom. Hon vill ju vidare i livet. Man får förstå att hon får panik liksom. Men det är ju jobbigt att göra slut också. Så jag kände lite så här, låt henne göra skitjobbet. Hon är en ungdom att ta vara på. Men jag sitter på det här trumfkortet då att jag har ingenting kvar att leva för. Eller ja, det här att säga lax för en lax 2034. Se lite framåt faktiskt. Men jag är inte jättebra på relationer tror jag. Jag är bra på många saker, dålig på vissa andra saker. Dålig anorektika till exempel. Har anorektiska tankar, lyckas bara bli normalviktig. Dålig vegetarian, fuskar i stort sett varje dag. Dålig pedofil är jag också. Usel pedofil. Min förra flickvän är 22. Och jag är ju nästan dubbelt så gammal. Det är många som tycker det är opassande. Men för att vara pedo så är det något av ett havsverk. Liksom. Slarvigt utförd pedofili. Men det förhållandet över nu. Det var lite jobbigt. Men vad fan, livet går vidare. Eller ja, livet går inget vidare. Men... Vi har börjat dejta lite så här nu. Jag har börjat träffa en tjej lite grann. Vi träffades på Swish. Men jag har varit lite mer lösaktig så här sexuellt. Jag hade varit ett tag nu. Jag har upptäckt en grej att jag är sämst på dirty talk. Usel på dirty talk. Det var en tjej som var hemma hos mig på efterfest som viskat med att hon ville ligga med mig. Och det enda jag kom på att svara som jag viskade tillbaka till henne, det var stor risk för djup besvikelse. Det är dåligt dirty talk. Nej, men jag har varit lösaktig. Jag googlade mig själv och hamnade på Flashback. Där stod lite så här skvaller om mitt sexliv. Det stod att jag hade knarkat och att jag hade haft sex med folk. Och sen så stod det så här, någon som skrev en kommentar under så här: Simon Gärdenfors pappa är professor i kognitionsvetenskap vid Lunds universitet. Vad tycker han om att hans son knarkar och knullar runt? Kommentaren under det var någon som har skrivit: jag har goda källor inom Lunds universitetsvärld. Jag kan med säkerhet uppge att Simons pappa är glad så länge hans son är nöjd. Jag tyckte, ja, det var ganska fint. Fint att han känner så, men han har aldrig sagt det till mig. Bra att han är på min sida, men måste vi kommunicera via Flashback? Det var dessutom i Flashback-tråden kändisar analt. Jag har själv aldrig haft analsex. Jag vet inte om det kan ha varit så att min pappa... Jag tyckte det var fint skrivet av honom. Kändisar analt-tråden stängdes ner av Flashbacks administratörer med motiveringen trams. Den stängdes ner på grund av trams. Jag tycker det ändå var intressant att de hade väntat sig en seriös diskussion om kändisars analsexvanor. Men innan den stängdes ner så läste jag en grej i den tråden som jag uppskattade väldigt mycket. Det var då någon som skrivit att det var någon kille som hade varit på en The Knife-konsert.
och så skulle han gå på toaletten och så hamnade han av misstag backstage. Och där hade han sett tjejen i The Knife bli rövknullad av samtliga manliga medlemmar i bandet. Och så var det någon som skrev i kommentaren under och sa, du vet att de bara är två personer i The Knife, va? Och att de är syskon. Och kommentaren under det, ingen rök utan eld. Nej, men det är lite komplicerat där med sex och så här. Jag funderar till varför det heter sex till exempel. Ordet sex, är det kanske var något man kom på sjätte försöket. Men jag tänker att två killar på stenåldern testade, någon testade att köra in kuken i den andra på lite olika sätt och räknade liksom. Så här, nummer ett, rövhålet. Nummer två, munnen. Tre till fyra var öronen då. Det gick med lite god vilja. Försökte knulla sin kompis i näsbarn. Det var, gick inte. Högg sin kompis med ett spjut i magen. Knullade honom i såret och de uppe i fem. Och sen var det någon av dem som sa, ska vi försöka med kvinnor också? Så testade de någon kvinna då och så var kuken i fittan. Det blev då sex. Det var sjätte försöket. Det var nummer sex. Då kallade de, det här är sex. Men så sa den här killen så här, men vad kallar vi det då? Det som du just gjorde mot mig när du knullade mig i röven, munnen, öronen. Försökte knulla mig i näsbana. Misslyckades. Högg mig med ett spjut i magen. Knullade mig i såret. Alltså det... det är att böga. Jag har haft några förhållanden nu. Det var en tjej som jag... när vi precis blev tillsammans, då hade hon just blivit dumpad av sitt ex. Och jag såg den killen vid något tillfälle. Han var ful. Alltså han var riktigt ful och hon såg bra ut och var trevlig och allting. Och jag tänkte, det är någonting som inte stämmer här. Varför gjorde han slut med henne? Det går inte ihop. Är det någonting jag måste se upp med den här tjejen som jag har missat? Liksom? Är det något? Men sen kom jag på att det kan ju bara vara att han killen som var dum i huvudet också. Att han gjorde slut med henne, det var ett misstag. Men sen berättade hon att hon var adopterad. Och då tänkte jag, vänta lite nu här. En gång är ingen gång. Men ville dina biologiska föräldrar inte heller ha det? Jag tänker inte stanna på det här sjunkande skeppet. Nej, men jag kan inte ha så höga krav egentligen. Det skulle vara konstigt. Jag är 1,69 lång. Det är medellängd för tjejer. Det är medellängd för tjejer, men det är ganska kort för killar. Jag är kort och jag har anlag för tunnhårighet också. Det är därför jag har gubbkeps på mig nu. För att dölja det. Jag brukar ha keps. Det är någon form av keps. Jag läste faktiskt, det kom en vetenskaplig undersökning nyligen som visade att liksom det fanns ett genetiskt samband mellan kortvuxna och tunnhåriga män. Och det visade sig att de här kortvuxna, tunnhåriga männen också i större utsträckning har en högre sexualdrift. Tack så mycket, Gud. Ja, men det är ingen jättebra kombination. Det är ganska sällan man hör något tjejgäng stå vid någon bardisk och man hör någon av dem säga så här, ja, du är singel nu, Julia. Mm, det stämmer. Säg till om du ser någon som är kort, sprängkort och flintskallig. Du vet att jag är på jakt efter just det. Det är taskigt också att man då ska få en högre sexualdrift om man är kort och tunn här. Det är lite som om man skulle få båda armarna bortamputerade. Och så säger läkaren, ja, som en liten biverkning av den här operationen så kommer du nu få ett extra starkt sug av att spela pingis. Det är bara taskigt. Det kan vara problem också i sexuella sammanhang.
om man är kort, eller när man är tunnhårig framförallt. Alltså, om man ska gå ner på en kvinna, man ska slicka, om ni förstår vad jag menar. Utför oralsex. Nej, men det är ganska utsatt position, liksom. Alltså, ja, men som när tjejen ligger i den vinkeln och tittar ner, flinten blir liksom väldigt exponerad i den vinkeln. Flinten syns tydligt. I det sammanhanget ser det inte naturligt ut att ha keps. Inte ens om man vänder den bak och fram. Men jag har börjat göra lite behandlingar för att få tillbaks hår. Bland annat börjat äta en medicin som heter finasterid. Börjat få tillbaks rätt mycket hår. Men en biverkning av den medicinen, det är att man får en lägre sexualdrift. Och det är lite ironiskt. För jag äter den för att bli mer attraktiv bland kvinnor. Men vet ni vad, tjejer? Nu är inte jag intresserad längre. Ja, lite intresserad. Det är kan vara bäst att lägga till det. Alltså mina föräldrar, de har nya partners. De är skilda, men de har nya partners. Min mamma är tillsammans med en man, ny sambo, som heter Greger. En trevlig så här, ganska typisk svensk 40-talistman, liksom lite stiff så där, lite stel, men jag gillar honom, han är trevlig. Min mamma är lite mer så här etnosvenne, liksom hon bland annat volontärarbetar med att prata svenska med SFI-elever och nyanlända och så där. Hon berättade att det som de tyckte var konstigast med Sverige, det var liksom avskildheten och ensamheten, att man inte lever i stora familjer på samma sätt som man kanske gör i andra länder. Det var någon av de eleverna som tog upp en tidningsartikel om en man som hade legat död i sin lägenhet i över 4 månader utan att någon hade upptäckt honom. Och jag hörde när min mamma pratade om det här med Greger. Och det enda han sa var: 4 månader, säger du. Han måste haft autogiro. Ja, men det är lite deppigt land, Sverige. Alltså, speciellt när det är mörkt ute och så här. Men jag har klarat mig. Aldrig försökt ta livet av mig, till exempel. Det var någon som berättade att det lättaste sättet att begå självmord på, det är att tända en engångsgrill i bilen. Att det ger lite samma effekt som när man kopplar så en slang från avgasröret in i bilen. Men man slipper krånglet med slangen och att det, man dör av kolmonoxidförgiftning. Man behöver bara tända en engångsgrill i bilen. Tyckte det lät bra. Det var, alltså det är också kanske lite humanare för ens nära och kära. Sådär. Om man kanske, de som hittar en död liksom. Om man kanske slängt på några grillspett på engångsgrillen. Då kommer man ändå tänka så här att ja, men han dog ju ändå när han gjorde det han älskade mest. Att försöka ta livet av sig. Nej, det har varit rätt mörkt ute och sådär. Det är skönt nu när det börjar bli ljusare. Jag är ganska mycket inomhus och kollar på tv och sånt när det är mörkt ute. När jag var liten så sa min pappa, han körde den här klassikern, han sa: om du tittar för mycket på tv så kommer dina ögon bli fyrkantiga. Och jag bara, okej, pappa. Så det är därför dina ögon är barnporrformade. Burn. Nej, det är olagligt med barnporr. Det är intresserad av hur den lagstiftningen ser ut. Liksom. Jag tänker det finns nog en del luckor eller så, en del gråzoner och sånt där. Jag funderar till exempel, är det lagligt att fickrunka? Om man står nära någon i det offentliga rummet och fickrunkar och den personen inte märker det. Alltså det här är inget jag planerar att göra.
Det är bara jag är intresserad av hur juridiken bakom det ser ut, liksom, hur vad lagen säger och så vidare. Men jag tror det kan nog inte anses vara ofredande om ingen vet att man fick runka. Jag tror det är lagligt. Funderat också på, är det lagligt att kyssa en bebis? Heller ingenting jag planerar att göra. Men jag undrar om det är lagligt bara. Det är ju lagligt att pussa bebisar. Jättemånga som gör det. Många som pussar bebisar på munnen också. Det verkar vara helt okej. Men är det fortfarande lagligt om man använder lite tunga? Man slutar ögonen. Man tungkysser bebisen. Kanske fick runka lite också. Jag har ganska nyligen förlikat mig med tanken att jag aldrig kommer få sommarprata i P1. Jag tror jag anses vara lite för skum. Och kanske inte tillräckligt känd heller. Det är ju ändå ganska många skumma typer som har sommarpratat i P1. Det finns till och med de som har sommarpratat i P1 som har varit inblandade i sexuella övergrepp mot barn. Nu var i och för sig Patrik Sjöberg offret. Men han var inblandad, det var han. Kan ingen ta ifrån honom. Tack så mycket för mig, Simon Gärdenfors, så att jag har. Tack så mycket. Vi kör ett lite extra nummer här då. Korta skämt. Min farfar var vampyr. Jag har bevis för det. För det var nämligen så att han dog när vi stötte en träpål genom hjärtat på honom. Jag har börjat leva efter devisen skam den som ger sig. Så nu har jag inte bara gett upp allt hoppet utan jag känner även en fruktansvärd skam. Ett riktigt kort skämt nu då. För helvete mossan. Blanda inte in mig i din cancer. Jag förstår inte pedofiler som har sex med tjejer som inte är könsmogna. Jag menar, de har ju inga pattar. Är de bögar eller? J.R.R. Tolkien. C.S. Lewis. J.K. Rowling. C.P. Astrid Lindgren. Tack så mycket för mig, Simon Gärdenfors. Multitalented!